hade jag tänkt att prata om hur det gick till när Gud blev transcendent, alltså när Gud bestämde sig för att ställa sig utanför tid och rum. Under en period gick det ganska bra för Gud. Hans närvaro manifesterades i brinnande buskar, syndafloder, botad spetälska och magisk framställning av vin. Fantastiska mirakel har ebbat ut till att bli Jesus ansikten i rostbröd. Och idag har Gud valt att i princip ställa sig helt utanför tid och rum. Mirakel är numera reserverade för banjospelare. Om jag som skeptiker tror att min bror är i köket och så går jag ut i köket och tittar utan att hitta min bror, då skulle jag kunna tänka att han kanske inte är där. Jag behöver inte tänka att han har gått och blivit osynlig. Men den som tror på en gud som till synes inte finns och vars existens definitivt inte ger några avtryck i den naturliga världen kan inte komma till den självklara slutsatsen att Gud är en konstruktion av sinnet, utan säger hellre att han står utanför tid och rum. Han är transcendent. Den mest legitima frågan man kan ställa är: hur vet du det?